Välkommen till TV4-nyheterna där vi kan berätta att den folkkäre skådespelaren Bert-Åke Varg är död. Han blev 90 år gammal. Och det här bekräftar sonen Pontus Varg för Hänt. Sonen berättar också att Bert-Åke var på väg till en konsert på Grand Hotel i Stockholm under gårdagskvällen på nyårsafton alltså, när han föll ihop utanför sitt hem i Stockholm. Ambulans tillkallades, men hans liv gick inte att rädda. Någonstans mitt i det här sorgliga så känns det på något sätt trösterikt att han fick lämna jordelivet i snygg smoking och glänsande lackskor, säger sonen vidare till tidningen. Bert-Åke Varg har medverkat i över 120 filmer och tv-serier som skådespelare eller som röst och spelat i över 5000 teaterföreställningar. Och han slog igenom redan på mitten av 50-talet. Jag säger välkommen till Ronny Svensson, nöjesjournalist här på TV4. Ja, Ronny, vi får beskedet här om att Bert-Åke Varg gått ur tiden. Hur går dina tankar? Jag tänker att han tillhör den generationen av skådespelare som kändes väldigt trygga och som alltid fanns där i tv-rutan när man satt hemma och kollade. Han hade ju bredden av att vara med i dramer, och så var han väldigt populär för oss när jag faktiskt, man var ju liten en gång, och satt och tittade på barnprogram som Fablernas värld. Hans röst var ju den man kände mest igen. Fablernas värld, han var med från A till Ö med Birgitta Andersson. Han var Agaton Sax, gav en röst där, Dunderklumpen. Där var han ju väldigt stor, och hans röst var ju signifikativ på så sätt. Och sen så var han också då med i mycket tv-serier, den generationen med Sune Mangs och Tor Isedal, alla de här. Det var ju den duktiga, trygga skådespelargenerationen på något sätt som alltid fanns där och gjorde sitt jobb på ett väldigt snyggt sätt. Och nästan aldrig någon riktig huvudroll, utan alltid bra biroller med honom. Det är mina minnen av Bert-Åke. Mm. Men vilken lång karriär, slog igenom redan på 50-talet och sen också det här, både många film- och tv-produktioner, de här röstproduktionerna och också mängder av teater. Ja, nej, men som sagt, han var ju en sån man som säkert, jag vet bara, träffa honom vid några tillfällen och sa hej. Jag har tyvärr aldrig fått intervjua honom, så blev det aldrig, men jag tänker att han hade nog passionen för att vara en ville bli skådespelare, och sen var han väldigt lycklig i det och sa nog ja till det mesta. Du nämnde ju så många produktioner han varit med i, för att han älskade sitt jobb, skulle jag säga. Och har man ett sånt jobb som han och gör det så bra, så är det inte så konstigt kanske. Och dessutom då folkkär och populär bland kidsen. Det är ju, alltså, att tänka på varje Pentti Varg i Fablernas värld, som med hans lite lätt skruvade stämma han hade där, och ugglan på taket hos Birgitta. Det var ju underbart. Det kan man ju se i reprisen när man var vuxen, bara för att njuta av Birgitta och Bert-Åke i samspelet där, med Inga Gill också då. Ja, och en stor betydelse för många olika generationer, tänker jag också, Ronny. Ja. Jag menar, om man slog igenom på 50-talet, jag är född på 80-talet, läser ju själv här att han var en av pyjamasbananerna i B2, var han. Bananer i pyjamas, de kommer två och två. Det är ju liksom många generationer som har fått ta del av hans underhållning. Ja, och sen har vi de här klassiska, jag tänker Rederiet som har gått, det började väl gå under pandemin tror jag, på tv igen på SVT här. Och där var han ju en stor karaktär, det hade nästan som en huvudroll i ensemblen där. Och hela tiden, som sagt, du växte upp och helt plötsligt upptäckte honom, och jag innan dess då, många år innan. Och så att han fanns ju där, det är ju de här odödliga tv-serierna som han har varit med i också då. Plus att han också gjorde lite kultfilm, det som hör lite med den svenska synden att göra. Han gjorde långfilm med Kristina Lindberg, våran mesta utvikningsflicka bland annat. Och det är också kul, va? Så att han var med där i den delen som kanske inte många så många pratar om faktiskt.